Välkommen tillbaka. Eh, I den här uh, spellistan kommer jag att gå, gå igenom tillämpningar och problemlösning. Eh, jag har inga genomgångar egentligen, men jag ska lösa några exempel från boken. Eh, hur de löste och jag ska lösa det också på det sättet. Hur de löste. Så det blir det lite mer dynamiskt och inte statiskt när ni läser det. Det är som liksom en nyklagrian. Så... Hoppas att du kommer att få hjälp av den här videonspällningen också. Det så alltså, bra Ska vi titta en av äm, Exempel som ni kan hitta i er bok. En boll kastas, kastas rakt uppåt. Dess höjd i meter över marken beskrivs av formen y är lika med 20x minus 5x upphöjt till 2 där x sekunder är tiden. Efter hur lång tid är bollen 12 meter över marken? Så om vi tittar att y är 12 så har vi 12 där är lika med 20x dividerat med 5x upphöjt till 2. Om vi dividerar allt med negativ 5, det kan vi göra, så att har jag eh, 2,4 nej, 0,2. ja. 2,4 blir det. Jag är lika med 4x adderar med x upphöjt till 2, alltså negativ och negativ där också. Så om vi adderar 2,4 adderar med 2,4 och sen gör vi ordning så har vi x upphöjt till 2 Subterrar vi 4x är därmed 2,4 är lika med 0. Det tar vi pk-formeln, vi har p som är negativt 4 och q som är 2,4. Så att x är lika med ur, äh nej, negativt p, alltså negativt 4 Dividerat med 2. Adärme och subtrahera med rutan ur. Vi har negativ 4 dividerat med 2. Och på idil 2 subtraherar vi med q 2,4. Då har vi x är lika med 2. Adärme och subtrahera med. Det med vad blir det? 4 subtraherar med 2,4. Då har vi x är lika med 2 adderar vi subtraherma 1,6. Så har vi x är lika med 2 eh, adderar vi subtraherma ruten ur 1,6r. Eller vi kan göra så här direkt. Och där har vi den. Och där har vi ruten ur 1,6 så får vi ungefär, om vi vill ha ungefär, exceptionellt då två subtra, en roten ur 1,6 så får vi ungefär. Och tar vi två adder med roten ur 1,6 Har vi tre kama tre sekunder sekunder där och sen den andra 2 minus ruten ur. 1,6. 0,7 sekunder. Så den ser ut så här. Om det här är din... Om det här är en sekund. Så Innan dess, innan dess. Det är en sekund. Två. Tre, fyra där. Så om det är en sekund, om det här är... Eh, om det här är tio, och där är tjugo. Så någonstans där, här är det. Kommer så. Eller lite där kanske. Och sen 3,7 igen. Någonstans där. Ja, ungefär så bollen då. Det är inte det högsta om man ser så. Eh, ska vi titta om det finns en till? Ja. En rättvinklig triangel är, är hypotenusan. Jag kanske kan rita den. Så att vi ser. Hypotenusan två längre än den längsta kateten. Om vi kallar den här X. Så den här måste vara X plus 2. Som i sin tur är två centimeter längre än den kortaste Okej. Okay. Och Det här vill svara så. Om det här är X. X är det kortaste, längsta R är i sin tur två centimeter längre än den eh, kortaste och i sin tur är hypotenesen två centimeter längre västra eh, sidor så har vi x kvadrat adderar med x adderar med 2 i kvadrat enligt Pythagoras sats så har vi x adderar med 4 i kvadrat. Ska vi fortsätta. Eh, då multiplicerar vi, eh, expanderar vi x upphöjt till 2 adderar med 2 multiplicerat med 2x är 4x och därmed 2 upphöjt till 2 är 4. Så har vi x upphöjt till 2 och därmed 2 multiplicerat med 4x är 8x och därmed 4 upphöjt till 2 är 16. De skriker för mycket där. Och då, då den här tar de varandra. Så om vi multiplicerar med 8x där och 16 vi gör också här 8x och sen 16. Så får vi hela den här blir 0. Högerledd då så har vi x upphöjt till 2. Subtrahera här med 4x. Subtrahera här med 12. Så att vår p är lika med negativ 4. Och q är negativ 12. Q. Ni kan naturligtvis lösa med kvadratkomplettering uh, uh, om ni vill. Uh, det går bra också. Uh, jag är väldigt sugen att göra det, det är enklare på något sätt. Men uh, jag gör det med formeln först. Sen gör jag kanske med kvadratkomplettering. X är lika med negativ negativ 4. Dividera med 2 plus minus rutan ur. Eh, negativ 4 med 2 plus minus 12. Nej, plus minus 12. Vad säger jag? Det ska vara minus eh, negativ 12. Så har vi x är lika med 2 plus minus ruten ur den här i kvadrat där, förlåt. Så har vi... Eh, 2 upphöjt till 2 är 4 plus 12 är 16. Så har vi 16 där. Så x är lika med 2 plus minus 4. Så x av 1 ska vara 2 plus 4 är 6 och x av 2 är lika med eh, negativ 2. Så den här heter falsk. Varför det? Därför det finns ingen negativ längd. Så so, Vi kan använda bara 6. Då är vi klara med den. Eh, men jag sa att jag vill göra det på kvadratkomplettering. Så har vi x och till 2 minus 4x minus 12 är lika med 0. Där har vi 12 med båda så har vi x upphöjt till 2 minus 4x är lika med 12. Och sen adderar vi med hälften av den. Negativ 4 dividerat med 2 upphöjt till 2. Alltså hälften av eh, andra, andra, andra termen. Så där har vi också här. Negativ 4 dividerat med 2 i kvadrat. Hoppas att ni förstår det. Det väl lite trångt där. Och Då har vi x upphöjt till 2 Eh, nej, det har vi inte. Om vi har gjort rätt så har vi en kvadrat här nu, så x som har eh, negativ 2 upphöjt till 2. Negativ 4 dividerat med 2 är negativ 2. Eh, lika med. har vi 12 plus eh, negativ 2 upphöjt till 2 är 4. Så har vi ruten ur till båda. Ruten ur till båda leden så, så x-minus två är lika med positiv negativ fyra. Som ni ser att ni kommer exakt samma som den här. Men jag tycker att äh, kvadratkomplettering är mycket, mycket enklare.